Hej och varmt välkommen till gudstjänst här i Uppsala Pingst. Mitt namn är Kajsa Fredriksson och jag är så glad att just du är med oss här idag. Nu har vi en timme framför oss som kommer vara fylld av sång och musik, ett inslag för er barn, en personlig berättelse och undervisning av församlingens föreståndare Dan Salomonsson. Så sätt dig nu riktigt bekvämt eller ställ dig upp om du hellre vill göra det, så börjar vi med en sång. Keep me from all
ska jag ringa några kompisar och öppna gula lådan med dem. Men jag ska bara hämta den först. Nej men hjälp, vad är det där? Är det något här i? Något djur eller? Nej men hej! Vad gör du i lådan? Men har du lagt alla sakerna här? Nu får vi plocka ihop allt det här. Oj, oj, oj. Hejsan! Hur mår ni? Bra! Jag har en liten kompis här som vill säga hej till er. Hallå! Hej! Det här är Love. Vet ni vad han gjorde idag? Nej. Jag hade gjort ordning den här gula lådan så bra. Och sen när jag kom ut och skulle kolla på den, då hade Love, han hade stökat till allting. Gjorde ni så att det blev fint sen när han hade stökat till? Ja, sen fick vi ju städa hela lådan och plocka in allt. Han hade kastat ut allting rakt i skogen. Nu ska vi i alla fall ta och kolla i gula lådan. Jag har ju den här. Det första som jag ska ta fram är det här. Kan det här vara för konstig låda? Ja, mönlika. Ja, i den finns det små såna här lappar. En papper? Ja, det verkar vara något slags papper. Nej, jag kommer inte på något. Är det våtservetter? Ja, det är lite som en våtservett, men den är torr. Jag har också det här. Bandage. Bandage? Ja. Ja, det kan det nog vara. För det ser ut som ett bandage och det är lite så här, så man kan spänna det lite. Ja, det är nog bandage. Det är en liten flaska så här. Jag tror att det är en medicin. Ja, den där vätskan kanske kan plocka på amofonsprit. Och sen har jag en sista grej. Det är den här. Jag kanske kan ha den så här som en liten tant. Hallå! Men jag tror att man ska ha den så här. Hallå! Vad gör ni? Jag försöker hitta en bandit. Någon slags bandit. Det ser ut exakt som den. Vad kan det här berättelse tror ni då? I Bibeln? Är det där inte sagan när alltså en har blivit rånad och slagit och kan ha tagit, någon har tagit alla sina pengar och kläder och alla bara går förbi han och då stannar en enda människa och hjälper den. Ja, och så kommer det många som går förbi hela tiden. Prästen, en rik man. Just det, den barmhärtige samariten. Känner ni igen det? Ja, nej, inte alls. Jag vet inte namnen av de här sakerna. Nej. Jag känner igen det. Du känner igen det lite? Ja. Men tycker ni att man ska hjälpa någon som kanske har råkat illa ut? Ja. Alltså jag vill hjälpa någon, men jag kanske helst bara vill hjälpa mina bästisar. Så om jag ser någon som har liksom råkat lite illa ut och så är det inte min bästa kompis, då behöver jag väl inte hjälpa till? Jo! Okej, jag kan väl hjälpa någon som jag inte känner då, men helst i sånt fall att de har en sån här tröja som jag har och att vi har samma intressen. Och kanske att om den heter Sandra kan jag hjälpa till. Men kanske inte annars. Jo, annars behöver också. Behöver jag? Ja. Varför då? För att det är snällt att hjälpa till. Vill du se på ett rejält sår på mitt finger? Ja. Där ja. Det blev en sticka innan det. Och då inte mamma vill jag ta bort den så jag blev där så. Vad skönt att få någon som hjälper en. Ja. Visar vi våran sår nu? Kan,
Har du ett sår där, Elias? Ja, men du kan inte se den. Alltså, man kan hjälpa någon om de får ont. Eller om de behöver hjälp med något. Alltså, tänk så här. Någon har, kan inte göra det här. Som jag kunde inte skada en banan. Och de kan inte göra det. Då kan man hjälpa dem och visa dem hur. Jag tycker att man ska säga, hej, ska jag hjälpa dig? Att gå och hjälpa alla du kan. Alla som behöver hjälp. Yes. Alla som man ser behöver hjälp. Okej, hej då! Ja, hej då! Ha det så bra! Nu kan du gå in på vår hemsida och klicka på länken Söndagsskola Play. Där kan du få hela berättelsen om den barmhärtige samariten. Vi brukar säga att Uppsala pingst, det är hela livets kyrka. Och det blir väldigt påtagligt när man besöker oss, för då ser man att det är folk från alla länder och olika bakgrund och kulturer. Här bredvid mig står en av våra medlemmar som har ett annat födelseland än Sverige. Kelia Kristell. Kelia, berätta vart du kommer från, vilket land du kommer från och berätta lite om din uppväxt. Ja, jag kommer från Brasilien. Jag är uppväxt där i ett smal by i Brasilien. Och jag kommer från en kristna familj. Ja. När och varför kom du till Sverige? Hur kom du sig att du gjorde den långa resan från Sydamerika till Nordeuropa? Det är en ganska lång resa. Ja, det är intressant. Jag kom till Sverige i 2007, första gång. På grund av kärlek. Jag träffade Jonas i Brasilien och då bjöd han mig att komma till i Sverige och ja, besöka. Och, ja. Du pratar väldigt bra svenska, Kelia, men jag kan ändå höra på din svenska att du har en viss norrländsk accent. Det var det så att du faktiskt kom till Norrland innan du kom till Uppsala? Jajamän, jag åker till, vad heter, kommer till Gällivare när jag kommer till Sverige. Ja. Och det kan vi tänka att vilken stor skillnad typ att kommer norra Brasilien, där brukar vi ha 30 grader, 25-30 grader. Sen kommer mitt i december till Gällivare, minus 25 grader. Ja, och det var en stor upplevelse. Ja, det måste verkligen ha varit en stor kontrast. Ja, kontrast, ja. Du är uppväxt i en kristen familj, berättar du. Ja, ja. Har du alltid varit kristen? Ja, när jag var 5 år gammal, då min mamma, hon var katolik innan det. Sen efter, blev hon protestant, ja, kristen protestant. Och då var jag, från min 5 år till 15 år, då var jag i kyrka, ganska aktiva i kyrka. Och efter det, då slutade jag gå i kyrka. Då blev 15 år jag levde utan den där samhället, ja, kan jag säga. Jag besöker då och då kyrkan, men inte som jag var förut, så aktiv. Och livet också blev ändrat också. Jag levde på annat sätt. Inte i Guds, hur ska jag säga? I Guds plan, i Guds vilja. I Guds plan, i Guds vilja, ja, exakt. Jag tog min egen väg och det har jag kämpat mycket. Men jag vet ju att du kom till Sverige. Ja. Du träffade Jonas. Ni har fått väldigt fina barn. Tack. Och sen vet jag att du har beskrivit det så här. Ja. Att du kom att träffa Jesus på riktigt. Du kommer lära känna honom på riktigt. Berätta. Jajamän. Jag känner Jesus på riktigt 5 år sedan, 2015. Och det som är intressant är att när jag levde i kyrkasamhället, ja, då trodde jag att jag hade träffat Jesus. Men då hade jag fel. Kärlek på riktigt. Stark kärlek och känsla. Det hade jag inte innan. Och jag kan säga så att
Jag kan fråga dig, Robert, känner du igen Neymar till exempel? En känd människa, alltså, människa som hela världen känner igen han. En väldigt känd fotbollsspelare. Jajamän. Och då kan jag säga, men har du druckit kaffe med han någon gång? Har du spelat fotboll med han någon gång? Hur så det? Och du sa, nej det har jag inte. Det var så mitt liv med Jesus var förut. Jag visste vem han var, men jag hade ingen relation med honom, starka relation. Och det fick jag uppleva det 5 år sedan. Och det fick jag veta vilken skillnad det är. Det blir i livet. Typ, det blir helt annat. Du fick ett starkt gudsmöte. Ja, verkligen. Och så småningom hamnar du i Uppsala Pingst. Hur kom det sig att du hittade till oss? Jo, och jag är så tacksam att jag kommer till Pingstkyrka. Och det var inte att jag har inte sökt. Jag har bett för Gud, visa mig. För att nu behöver jag verkligen att vara med din folk. Att känna den där hopp som det finns i kyrka. Den där glädje som finns i Guds folk. Ja, jag behöver dig Gud. Jag behöver fortsätta att lära mig att känna dig mer och mer. Och då, det var en kompis som plötsligt skickade en meddelande till mig och frågade, vill du gå till kyrka med mig idag? Och jag hade precis kommit tillbaka till Jesus. Och till mig det var ett svar från en bön som jag hade bett till Gud. Att hjälp mig att visa vägen. Och det kommer fin kyrka. Och resten är historia som man brukar säga. Ja. Nu är du väldigt aktiv. Du är engagerad i söndagsskolan vet jag. Ja. Vad betyder församlingen för dig idag? Det betyder ganska mycket. Ganska mycket. Att jag behöver verkligen det. Jag behöver verkligen känna att jag gör någon till Gud. Ja. Och jag blev så välkomna där. Och att jag fick chans också att vara med och hjälpa till. Och det, till mig det var, det betydde så mycket. Så mycket. Vad skulle du vilja säga till den personen som just nu befinner sig i den situation som du gjorde de här åren när du trodde på en Gud men du var ganska långt borta från honom? Mm. Till den som just nu tror på en Gud men ännu inte har druckit kaffe med Jesus som du beskrev det. Jajamän, det jag vill säga är att kolla noga. Förstår du? Ha en möte med sig själv. Kolla verkligen om du har träffat Jesus på riktigt eller om du bara vet vem han är. Och sen jag vill säga också till föräldrar, det vill jag också. Säga till föräldrar som ber för sina barn som har växt upp i kyrka och det blev samma sak. Att sluta inte och bli inte trött och att be för dem. För att det kom att hända, att Guds promise är i deras liv. Och det kom att ske. För att det har min mamma gjort i 15 år. Hon blev inte trött för att be för oss. Och det kom jag och min 2 systrar, en som bor i Norge och en som bor i Zurich. De också kommer samma tid och samma år till Gud, tillbaka till Gud. Och det är hennes bön. Typ. Hon blev inte trött. Hon sa hela tiden, ni växer upp, du vet vem Gud är. Jag visste vem han var, men inte... Gud hör mig. Efter att du mötte Jesus, efter att du drack kaffe med Jesus, jajamän, så har du berättat, Kelia, att du blev en helt annan människa. Du blev förvandlad. Mm. På vilket sätt? Jag blev en bättre människa på att... bryr mig så mycket om de andra. Vill hjälpa de andra. Se deras behov. Jag blev en bättre mamma kan jag säga. En bättre fru säkert. Och en bättre kompis. Ja, en bättre människa i hela paketet. Att hjälpa den verkligen som jag säger. Att behöva hjälp. Och inte bara de som inte bara de som jag tycker om. De också som kanske skulle inte få min kärlek, skulle inte få, för att är inte bra mot mig. Och det är det jag märkt att, och Jesus också sa till mig att vad gör jag skillnad när jag hjälper dem bara som jag älskar? När jag älskar dem bara som älskar mig, vad gör jag för skillnad? Alla gör det. Och det fick jag lära mig att jag ska älska den som kanske... skulle inte bli älskade. Och jag ska hjälpa den som kanske skulle inte bli
hjälte. Det, på den där sätt har jag märkt verkligen att Gud har gjort en stor skillnad på mig. För att det är bara Jesus kärlek som kan göra det inom oss. Att vi ser på annorlunda sätt. Ja. Och se människor som Guds folk. Alla är Guds skapelse. Ja, vi är skapade från Gud. Och se Gud i alla de andra. Och det var det som jag märkte att Gud har gjort. Gud har gjort stora saker i ditt liv. Det gjorde han och jag är så tacksam. Till sist, Kelia. Du har en fotbollsälskande familj, det vet jag. Du kommer från Brasilien, sambafotbollens land. Ja. Gillar även du fotboll? Jajamän. Och det har jag kört också när jag var i min ungdomstid. Då spelade jag fotboll också. Stort tack, Kelia, för att du tog dig tid att komma hit idag. Tack så mycket, Robert. Tack. Vår kyrka drivs helt på frivilliga gåvor. Därför vill vi nu ge dig som vill ge en sån gåva möjligheten att göra det. I Bibeln står det så här, i andra Korintherbrevet kapitel 9, vers 7. Var och en ska ge som han har beslutat i sitt hjärta, inte med olust eller av tvång, för Gud älskar en glad givare. Så på skärmen kommer det strax komma upp lite olika betalningsalternativ för dig. Du kan ge via antingen Swish eller Bankgiro. Gud välsigne dig och din gåva. In this time of desperation. Christ, we believe in the Holy Spirit,
Då ska vi fortsätta vår serie som huvudrubrik har Vad säger Bibeln? Under en ganska lång programserie så kommer vi att titta närmare, inte bara på allmänt säga vad kan man tänka sig det står i Bibeln, utan faktiskt titta bibelord för bibelord. Det här är någonting mer utav bibelstudium än en vanlig predikan. Däremot så tror vi att Guds ord har en slags särskild kraft som gör att det inte bara lite pep talk och lite allmänt uppmuntran, utan det bygger någonting som går väldigt djupt. Och då har vi gjort så under serien tidigare, och vi kommer att fortsätta göra så, att vi tittar närmare på bibelorden och vi börjar från början, nämligen på Gamla testamentets texter och där det som är 10 Guds bud, själva fundamentet. De 10 orden eller 10 Guds bud är det som vi ska titta närmare på. Då har vi kommit fram till att vi idag ska stanna inför 3 utav dem. Jag byter lite ordningen. Det är ju så mellan olika traditioner, både kristna och även den judiska traditionen, så ger man lite olika nummerordning. Inte ordning på buden, men vilka som tillhör vilket bud. Men jag gör dessutom så att jag tar 5:e, vi hoppar över 6:e budet och tar det i nästa avsnitt. Och så stannar vi inför de här. Du ska inte dräpa, du ska inte stjäla och du ska inte vittna falskt mot din nästa. Det första utav de här, det vill säga det 5:e budet, det är att du ska inte dräpa. Mose, har vi konstaterat, tog emot de här bibelorden och i princip vartenda ett utav buden träffade honom personligt rakt in i hans liv. Han hade egentligen inte levt upp till någonting utav det som tecknades ner på de här stentavlorna. Det är ju så med varje bud, och det är så vi läser bibeltexterna, så är det så att vi läser naturligtvis så här: du ska inte dräpa, men samtidigt ser vi som att det vore rader under. Vad får det här för konsekvens? Om vi inte ska dräpa, eller om du så vill inte mörda, är kanske en ännu mera bra översättning, säger de som är duktiga på hebreiska. Under här så finns det naturligtvis inget som bryter mot det första utav det vi läser, men som blir tillämpningar. Det vi kan se i det här enkla, några få ord, så sägs det någonting om människans okränkbara värde. Mänskligt liv är okränkbart från dess tillblivelse till dess slut. Det här är ett fundament som inte går att rubba på hur man än vänder och vrider bibeltexterna. Också detta med 10 Guds ord och 10 budorden. Så är det så att livet är okränkbart. Det har ett okränkbart värde. Om du får frågan så här, du som är förälder, pappa eller mamma, var fanns jag innan jag blev till? Så finns det faktiskt ett svar på det. Du fanns i Guds tanke. Ingen människa kommer slumpvis till världen. Ingen människa lever sitt liv utan att Gud ser det. Minsta sparv, säger Jesus själv, ser Gud. Skulle han då inte bry sig om människan? Till och med era huvudhår är räknade. Ända till livets slut. Barnets naturliga fundering, den finns självklart där hos oss vuxna också. Det är ett okränkbart värde Gud har lagt ner hos människan. Det är som jag sa, ett okränkbart värde ända från början. Vi ska titta närmare lite hastigt på ett av Nya testamentets texter.
Maria har fått veta att hon är gravid. Går till sin väninna och släkting Elisabet. Elisabet är 6 månader på väg i sin graviditet. Och Maria bara några dagar på väg i sin graviditet. Som då har kungjorts av änglar. Jungfrufödseln som vi ser då i Nya testamentet. Då är det så att den här dialogen, de här två gravida kvinnorna emellan, säger en hel del. Lägg märke till språkbruket. Det står så här: välsignad är du mer än andra kvinnor och välsignat det barn du bär inom dig. Hur kan det hända mig att min herres mor kommer till mig? När mina ögon hörde din hälsning sparkade barnet till i mig av fröjd. Lägg märke till att det står inte fostret eller någonting oformbart, utan redan här, några dagar efter befruktningen, så betraktar bibeltexten det här som det är ett barn. Det är ett liv. Livet är okränkbart. Vi finns med från allra första början. Välsignad är du mer än andra kvinnor. Och välsignat det barn du bär inom dig. Alla människor finns med i Guds stora planering. Innan jag formade dig, säger Jeremia, eller säger Gud via Jeremia. Innan jag formade dig i moderlivet utvalde jag dig. Innan du kom ut ur moderskötet gav jag dig ett heligt uppdrag. Det vill säga, du fanns i Guds tanke innan du blev till. När vi så tar form så är det så att det inte är slumpmässigt, utan Gud har en tanke. Du finns med i Guds stora plan. Det är inte så att det var en slump, en olycka eller någonting som kanske föräldrarna tyckte var jättejobbigt. Ibland kan det ju vara så. Men du fanns i Guds tanke, för Gud har en plan med alla människor. Livet är meningsfullt i sin helhet. I Saltaren så är en av texterna som då var melodisatta så här: du såg mig innan jag föddes. I din bok var de redan skrivna, de dagar som hade formats innan någon av dem hade grytt. Dina tankar, o Gud, är för höga för mig. Väldig är deras mångfald. I din bok var de redan skrivna. Inte en dag, inte en timme, inte en sekund är lämnat åt slumpen. Innan jag föddes, innan du föddes, så är det så att dina dagar var skrivna i hans bok. Han som ville någonting med ditt liv från början. Budordet var, du ska inte dräpa. Eller du ska inte mörda, du ska inte döda. Varför? Jo, därför att människolivet är okränkbart. Det återspeglar det liv som Gud har lagt ner. Det här var livets början. Det är också så vid livets slut så är livet okränkbart. Så här står det i andra Korintherbrevet 25 och där vers 1 och 5. Vi vet att då det tälts med vår jordiska boning rivs ner har Gud en byggnad åt oss i himlen. En boning som inte är gjord av människohand. Och så hoppar vi vidare. Gud har själv skapat oss just för detta och som en borgen har han gett oss anden. Det vill säga, livet som planteras i oss, det livet är skapat. Själva kroppen bryts ner, men människan är långt mer än det. Vi är uppståndelsen, och det kommer vi då att se att Gud har skapat oss just för detta. Vad då? Jo, himlen. Vi är skapade för himlen. Det vill säga, när en människa blir till så är det inte bara för några år och dagar här och nu, utan vi är evighetsvarelser. Gud har skapat oss för evigheten. Jesus själv kommenterar budordet om du ska inte dräpa. Då står det så här: ni har hört att det blev sagt till fäderna, du ska inte dräpa. Den som dräper undgår inte sin dom, men jag säger er, den som blir vred på sin bror undgår inte sin dom. Och den som okvädar sin bror undgår inte att ställas inför rådet. Och den som förbannar honom undgår inte helvetets eld. Här är ett klipp sen. Det vill säga, när vi kommer in i detta,
att vi håller livet högt. Då blir de små detaljerna viktiga. Det är en tolkningspraxis att när vi ser någonting, du ska inte dräpa, så får det konsekvenser för fortsättningen. Det vill säga hur vi hanterar också de små frågorna. Var varsam med de små detaljerna. Var varsam med hur du behandlar din medmänniska. Var varsam med dig själv. För själva människolivet är heligt. Det är ingenting som bestäms utav vare sig föräldrar eller andra att vi blir till. Själva livet har Gud lagt. Det är inte heller så att vi bestämmer livets längd. Det är lagt hos Gud. Och vi är skapade för det eviga. Därför inskärper Jesus detta så tydligt. Och då går vi vidare och ser här i den fortsatta texten. Om du bär fram din gåva till offeraltaret och där kommer ihåg att din broder har något otalt med dig, så låt din gåva ligga framför altaret. Gå först och försona dig med honom. Kom sedan tillbaka och bär fram din gåva. Låt alltså inte bitterheten, ilskan ta över. Det är kanske absolut så att ofta så har både du och jag rätt. Människor beter sig illa mot oss. Vi är med om saker och ting där det skulle ha varit annorlunda. Men likväl, var noggrann med att inte ge utrymme för att det sätter fart. Därför att om det sätter fart, vi ska titta på det sen, så finns det en process som leder fram till att själva livet kränks. Det börjar med någonting oöverlagt, nämligen, och någonting som jag kapslar in och bevarar, nämligen vreden. Eller att till och med i det här fallet då, att någon har något otalt med dig. Lägg ner gåvan. Och så går du bort och förlikar dig. Och sen är du fri att gå in i kyrkan eller templet eller vad vi nu syftar på i det här. Då är du fri att gå in och tjäna Herren och tillbe. Vaka över att ingen kommer bort från Guds nåd och att inte någon bitter rot skjuter skott och blir till ett fördärv som angriper många. Vaka över att det inte sätter fart någon bitter rot. Och på det sättet så börjar själva processen där vi så småningom kränker människovärdet. Antingen hos oss själva, att själva bitterheten begränsar oss och lägger locket på vår potential. Eller då att det också blir någonting som sprider sig. När någon talar surt och bittert och elakt så är det någonting som sprider sig. Det känns direkt i atmosfären. Hur kan det vara så? Jo, därför att det bryter mot själva livets princip. Livet är okränkbart. Du kan inte säga vad som helst om någon som är skapad som Guds avbild. Vi själva är det och våra medmänniskor är det. Jesus går vidare. Han lär oss att bedja. Och förlåt oss, säger han i det bönen vi brukar kalla för Fader vår. Och förlåt oss våra skulder liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Det vill säga, vi måttar upp vår förlåtelse med vår villighet att förlåta. Det vill säga, vi ber till Gud på det sättet när vi ber efter det här mönstret. Nämligen, förlåt mig på samma sätt som jag är villig att förlåta andra. Det är alltså inbyggt själva mekanismen här. Låt det inte få vara någonting som sätter fart. För själva livets hemlighet var det okränkbara, också min medmänniskas värde. Från dess början och till dess slut. Det sjunde budet, du ska inte stjäla. Luther, han skrev ju det som kallas för katekesen. Det finns också då en sammanfattning, den lilla katekesen. Och då säger Luther så här, ibland kan riktigt gamla texter vara bra för de är utmejslade. Det är ju så med sånger och allting. Varför är det ofta så att en gammal sång tycker vi är bra? Jo, därför att de sånger vi har kvar som är gamla var bra och därför är de kvar. Ungefär så med texter också. Den här typen av texter har genom århundraden nu mejslats. Så här står det då, om du ska inte stjäla. Vad betyder det? Frågar Luther retoriskt. Vi ska frukta och älska Gud så att vi inte tar ifrån vår nästa hennes pengar eller egendom eller tillskansar oss detta genom bedrägeri eller svek, utan hjälper henne att förbättra och beskydda sin egendom och inkomst. Det här är ju så självklart
Så att det här lägger vi direkt i barnuppfostran. När syskonen snor något ifrån varandra eller man liksom går och norpar någonting, vad gör vi då? Jo, då lär vi detta att du ska inte stjäla. Det är så fundamentalt så att det ligger där i grunden. Om man då tittar, vad händer om vi tittar lite längre ner i lagren så att säga utav det här? Ja, det är klart att det är fel att stjäla. Men det börjar ju någonstans. Nämligen med habegäret. Den som inte kan skilja på mitt och ditt drabbas av någonting där man helt enkelt har ett begär, ett habegär. Det står så här i Lukas 12 och 15, och det är Jesus själv som säger det här. Akta er för allt habegär. En människas liv beror inte av överflöd på ägodelar. Akta er för habegär. Det vill säga det som gör att jag vill tillskansa mig någonting. Där generositeten inte är att en medmänniska får ha det, utan jag gör allting för att roffa åt mig. Jag stjäl. Det går att stjäla en människas saker. Det går också att stjäla en människas goda rykte. Eller stjäla och tränga sig fram genom att orätt tillskansa sig en plats i kön. Att inte tala helt sanning. Det vill säga, jag stjäl någonting. Och ofta är själva drivkraften här, det är själva habegäret. I första Timoteusbrevet 6:10, där står det så här, och det här är ett av de absolut mest felciterade bibelorden som finns. Det står så här då: kärleken till pengar är roten till allt ont. Genom den har många förts bort från tron och vållat sig själva mycket lidande. Den slarviga sättet att citera det här, det är att pengar är roten till allt ont. Men så står det ju faktiskt inte alls. Pengar är inte ont i sig, utan det är kärleken till pengar. Akta er, sa Jesus, för allt habegär. Det vill säga habegäret, kärleken till pengar, det är roten till allt ont. Och genom det så har många förts bort från tron och vållat sig själva mycket lidande. Det som börjar som, jag har lite lust att få någonting, så småningom så växer det till ett begär. Och så helt plötsligt så är det där. Och kärleken till de här prylarna, habegäret, helt plötsligt så bygger jag mitt liv. En människas liv beror inte på överflöd av ägodel. Du ska inte stjäla. Ta till dig det som är ditt, men låt andra ha sitt. Det gäller självklart prylar, men det gäller också allt annat i livet. Träng dig inte fram och på någon annans bekostnad ta beröm. Visa generositeten att någon, om någon berömmer på arbetsplatsen, peka ut den som har gjort ett jobb också tillsammans med dig. Stanna inte bara vid det här att man tar åt sig alltihopa själv. Stjäl inte. Du ska inte stjäla. Vi ska också titta på nästa bibelsammanhang. Du ska inte vittna falskt mot din nästa. Ska vi citera Luther igen? Vi ska frukta och älska Gud så att vi inte bedrar, förråder, baktalar eller sprider rykten om vår nästa, utan har överseende med henne, talar väl om henne och tyder allt till det bästa. Det här budordet, det handlar ju om att vittna falskt, det vill säga säga något som är falskt. Det är naturligtvis fel. Men det räcker inte bara att tänka sig, ja men det jag sa, det var sannoliken sant. För det är själva avsikten som blir det viktiga. Det är vår medmänniskas rykte. Om vi talar illa om någon så är det ju förfärligt om det är osant. Det är nästan ännu värre att tala illa när det är sant. Det vill säga när en människa skjuts ner utav det jag säger. Tala istället det goda. Det som går att stryka under och vara positivt. Vi har alla fel och brister. Jag ställer mig definitivt först i den raden. Så det finns skäl. Det kan vara helt rätt att säga någonting negativt. Men samtidigt är detta. Du ska inte vittna falskt. Det vill säga, du ska inte göra på det sättet att du framställer din medmänniska i en sämre dager. Det är oerhört frestande att på en medmänniskas bekostnad göra det här. Ryktet, det sprider sig snabbt. Har du hört att?
Och så säger man någonting och så brukar det ofta adderas. Det som var lite blir betydligt mera. I sociala medier eller det man förr talade om på den tiden inte fanns. Megafonen som sociala medier, då var det kafferepsnack. Man sådde lite grann. Man var medveten om att man sådde något. Och som allt annat utsäde så växer det så småningom. Om man bara i första ledet antyder något så har man börjat på den här falska vittnesbördet. Det liksom vidgas. Och jag gör det i akt och mening. Det blir alltså avsändarens avsikt som är det viktiga. Om jag säger det som är sant för att såra min medmänniska så bryter jag även då mot det här budordet, det åttonde budet. Det handlar om vår medmänniska. Det handlar självklart om vårt eget rykte på ett sätt. Och det handlar om vårt namn, men vår medmänniskas namn. Undanhåll inte fakta som kan hjälpa en medmänniska. Det blir alltså helt avgörande med det goda talet. Det här kommenterar ju Jesus gång på gång. Det återkommer med en sån frekvens. Själva ordet som vi använder för välsignelse, eulogo, det vill säga tala gott, eller gott tal. Vi har ju det i budskapet som vi förkunnar i kyrkan som kallas för evangelium. Det är samma, det goda talet, det vill säga vi talar gott om någonting. Det här står i samklang med budordet, att vi ska inte tala illa om någon, vi ska inte stjäla. Vi ska alltså inte vålla vår medmänniska någonting utav skada och absolut inte dräpa. Det märkliga är ju att budet du ska inte dräpa, som vi började med, det hänger ju ihop och det är därför jag kopplade de här tre. Du kan faktiskt, och jag kan, dräpa en människa med orden vi säger. Jag skulle tro att ganska många av oss har märkt när inte det här fungerar, det goda talet. Jag kan minnas, trots att det är en väldig massa årtionden sedan, så kan jag minnas ord som någon lärare sa, som på något vis hade hullingar och satte sig i mitt inre. Samma lärare sa säkert mycket gott. Det tror jag i alla fall. Men det minns jag inte. Men det jag kommer ihåg var de där orden som gick som pilar eller målstyrda robotar och träffade allra djupast. En kompis som sa något. Eller om du lever i en relation och ett förhållande. När ilskan är som värst och man säger någonting som inte alls var meningen. Och så slår det så där hårt. Var noggrann med det här. Dräp inte. Naturligtvis inte med vapen. Men heller inte med ord. Du ska inte vittna falskt mot din nästa. Och var noga med själva talet. Jesus själv ger ju bibelordet. Och Jakobs brev. Det är troligt att Jakobs brev citerar en hel del av Jesu egen undervisning utifrån att Jakob stod i nära relation. Så här står det då, det goda talet har satt som rubrik här. Från samma mun kommer lovsång och förbannelse, så får det inte vara, mina bröder. Inte kan samma källsprung ge både sött och bittert vatten. Och, mina bröder, inte kan ett fikonträd bära oliver eller en vinstock fikon eller en saltkälla ge söt vatten. Bildspråket är ju, jag får säga, barnsligt enkelt. Om det är saltvatten så är det salt, det är sötvatten så är det sött. Det går liksom inte att blanda för då blir det förstört. Det vill säga från samma mun, det vill säga talet vi har. Det kan inte vara både bittert och sött. Det kan inte vara så att vi i ena läget talar och berömmer och i nästa läge bakom ryggen talar illa. Se till att det här går ihop. Se till att vårda dig om en människas värde. Du ska inte dräpa och du ska inte vittna falskt emot din medmänniska. Var noga med själva talet. För det har betydelse. De här tankarna är alltså så fundamentala så att det finns i själva grunden för vår rättsuppfattning. Livet är okränkbart ifrån början. Ifrån dess allra första tillblivelse till dess slut. På samma sätt som vi får livet, vi fanns till i Guds tanke innan vi blev till. På samma sätt så är det Guds tanke att vi är skapade för evigheten. Och på den vägen, så på ett sätt så förbereder vi oss för det eviga. Det vill säga,
det goda talet, det välsignande talet, det positiva omdömet, berömmet till en medmänniska. Avstå att säga det som du vet skulle skada någon. Var noggrann med att källan som ska sjunga lovsång till Gud också ger sött vatten av medmänniskorna. Om det är så, säger Jesus, att du kommer ihåg att någon har något emot dig när du kommer till kyrkan eller när du kommer med din gåva till templet som texten var vi citerade. Om det är så, gå då bort och förlika dig med den personen. Kom sen och prisa Gud. Det vill säga, det är fundamentalt. Du ska inte stå i en relation så att du förstör själva Guds mötet med att du har talat illa om någon eller att du har kränkt själva grunden. Du ska inte dräpa, vare sig med ord eller vapen. Livet är heligt. Så avslutar jag det här. Var alltså noggrann med den här typen av enkla förhållningssätt. Och det börjar i det lilla. Även fast vi inte kan ses som vanligt just nu så vill vi fortfarande finnas där för dig som har olika typer av behov. Om du vill att någon ska be för dig så kan du kontakta oss på bon@uppsalapingst.se. Alltså bön fast med ett o istället för ett ö. Om du har andra typer av behov som exempelvis att du vill prata med någon eller så kanske vill ha hjälp med handlingen så kan du kontakta oss på omsorg@uppsalapingst.se. Och sen så vill jag även uppmuntra dig som får någon som du kommer att tänka på under den här perioden att ta kontakt med den personen. Kanske är det så att Gud vill använda dig. Gud sänd sin son, hans namn är Jesus. Han kom till oss med en kärlek ren. Han gav sitt liv för att ge oss frälsning. Hans tomma grav, den visar att han lever än. Min Jesus
Nu börjar den här gudstjänsten gå mot sitt slut och jag är så glad att du har varit med oss den här senaste timmen. Nästa vecka så återkommer vi på samma kanal och samma tid, så jag hoppas att du kommer med oss även då. Jag vill önska dig en fortsatt bra dag och en välsignad vecka. Hej då!